Vi har stoppat in den. Men du, vad är det som flärpar flaxar i skyn? Ja, jäklar, här igen. Mm. Då ska ni vara hjärtligt välkomna allihopa till ett avsnitt av Ultimate Guitar Gear Podcast. Och jag heter Ulf Edeland. Och jag heter Fredrik Hegammar. Ja du, det som flaxar i luften, vad är det här, Fredrik? Ja, fåglar eller drakar. Ja, det är väldigt stora vingar den här ja. dagen. Tror jag. Eller små vingar, drakar har väl små vingar? Det beror på vilken drakar du menar. Ja, med Elliots drakar hade små vingar. Ja, just det, är sant. Ja, ja. nej men eh, vi har ju, on request kan man väl säga, det varit ju väldigt eh, uppskattat. Eh, Kupp. Ja. <laughs> det var roligt. Ja, jag får bjuda på det här faktiskt. Ja. Och, och jag tyckte att ja, det var fantastiskt roligt och eh, oväntat, men ändå någonstans väntat. Oväntat, men självklart. Ja, exakt. Man... <laughs> precis. Nu är det så här, efter, efter tankens kranka blekhet, så borde jag ha läst tecknen i ja. mm. man, man brukar säga det när man jobbar med kommunikation. När någonting är oväntat, men självklart, då, då har man lyckats. <laughs> ja, precis. <laughs> ja. Nej, men eh, vi eh, har fått mycket förfrågningar på att berätta mer om draken. Ja. Så numera är det ju en namngädd, den får heta draken. Den får heta det här, alltså? Ja, jag tror det. Ja. Och vi pratar naturligtvis om din alldeles fantastiska Les Paul. 52 57 conversion, eller hur man ska säga. Precis. Det. Mm. Eh, ja, den ska vi prata om yes. idag. Mm, vad trevligt. Eh, och jag tänkte dela med mig lite grann av eh, liksom, resan dit. F för ja. att... På något sätt så eh, har det varit en ganska kul resa. En berg Det började mm. ju med det här med eh, att vi gjorde det här programmet som hette Vett Vet <laughs> Baserat på faktiskt jo, ja. eh, responsen som jag fick när jag la ut en köpesannons på en sån här gitarr. All right. Mm. Att eh, ja, men det var mycket fos, fostringar. Mm. Som, ja. Men hur som helst, jag satte ju också ut den där internationellt. Mm. Och blev, ja men, fick väldigt många svar. Mm. E, väldigt kul. Mm. De flesta ville ju inte sälja, utan de flesta ville bara säga att de hade en. Och då är det tråkigt <gör> lite med och t -t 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 -t. Men i det här fallet ja, ja, ja. så kanske det kan det ju vara trevligt på sitt sätt, jo, även om precis. det är lite AMC, ja. Jag hade många diskussioner med, med, med flera, men det som gör det svårt då för mig i det här, eller som gjorde det svårt, nu mm. vart det väldigt bra till slut, det var att jag ville köpa en player. Mm. För att som, som ni förstår så äh, gamla gitarrer ett högt värde. Äh, den här då är ju ombyggd för att vara en 57a. En mm. äh, Goldtop 57 ligger väl ungefär nu på över en och en halv miljon kronor. Det är så pass? Ja. Mm. Äh, och det, det, ja. det skulle jag inte ens om jag hade pengarna köpa en gitarr för. Nej, för då får man ett helt annat, alltså, jag tycker redan nu att man har ett annat förhållningssätt till sina dyra gitarr, men då, får man, då blir det mer som en, en vas Precis. som man måste sätta högt upp exakt. Och en, ifrån barnen. Exakt, och en 52 då som är första året när Goldtoppen kom ut, det kan vi också säga. 52 kom de ut, de hade P90 och de hade också trapezstall stall och Vi, vi pratar ju om den här, Nej, guld, vad, vad hette det i avsnittet? Guldet blev till sand, nej. Nej, det var ju när jag köpte den svarta. Ja, <laughs> just det. Ja, nej, men den första ja. Goldtoppen, det finns mm. ett avsnitt om det. Yes. Eh, guldfeber heter den, mm. eh, som ni kan gå tillbaka och lyssna på. Det var en 52a som var omgjord till en 56 det vill säga, man sätter på abr ett stall och, och tail Piece och Men mm. har kvar P90s. Exakt. Då blir den 56. Och det var år. därför ja. inte den är kvar, för att jag jagade ju då puff soundet Men hur som haver, mm. en original 52 gold Top med Trappees-stall är väl en 4-500 just nu kanske. Mm. Och om man inte gör någonting med den så är den inte jättespelbar tack vare just det här halsvinkeln. Och Nej, precis. Och vi, vi ska inte sitta och prata om massa pengar för det är Nej. helt oväsentligt. Men det är en stor summa pengar och men det är inte en och en halv miljon kronor. Nej, vad Nej. Vad skönt. Eh, Och det, det, det här handlar verkligen inte alls om att det är ett dyrt instrument eller någonting utan Det handlar om resan dit och vad det är för någonting. Och det ligger många timmar bakom och det är många gitarrer som har stått på den här hyllan bakom dig, nu mm. som inte står där längre. Det börjar bli lite tomt där. Det är, kva det är kvalitet istället för kvantitet. Kan man det säga kan man lugnt säga. Ja. Men i alla fall, mm. jag satte ut annonsen och fick massa svar. Och har nu ett fantastiskt nätverk med vintage. Samlare, jag, säga. jag har de flesta är och samlare ändå. Mm. Som håller på med det här på den här nivån. Mm. Liksom. Väldigt lite players. Och det, det märkte jag också då. För att jag hade ju min då den här svarta customen, 55an, som jag faktiskt fortfarande har kvar. Mm. Jag haltar lite för jag har bara en njure. Men... men <laughs> eh... smäller man får ta ja, den. Man få ta, ja, precis. Ja, ja. Eh, jo, men det var ju liksom... Ingen fråga ju om den var bra att spela på. Nej. Alla frågar var... Eller jag, en, en var på inte. hundra. Ja, ja precis. Ja, exakt. Och den gitarren är helt fenomenal också. Mm. Mm. Men det är ingen Goldtop med paffar. Nej. Nej. Men i alla fall, eh, och en av eh, herrarna, det är uteslutande herrar som har hört av sig, eh, Helt huserar i Tyskland, Frankfurt. Mm. Och sa egentligen att jag hade inte tänkt sälja, men jag har en. För jag har, han hade en, en 68 också, som han mm. liksom, med P90, som han gillade mera, för en telekille. Mm. Um, och eh, ja, men vi började snacka fram och tillbaka och vi fick till en bra diskussion. Mm. Eh, och min första intention var ju att byta mot min 55 och kanske lägga lite pengar emellan. Mm. Eh, men han var inte intresserad av den så att det vart liksom, ja, men det vart lite så här, jag. Ja, på något sätt, vi började fortsätta prata, även om det vi liksom hade ganska tidigt konstaterat att det här kommer inte bli någon affär. Mm, mm. Men vi fattade tycke för varandra och fortsatte diskutera hit och dit. Mm. Eh, parallellt med det här så hade jag för diskussioner diskussionen med Guitar Point i Tyskland också. Mm. Mm. Eh, som eh, han Florian som gör om Les Pauler, jobbar mm. mycket med dem. Ah, okay. Och right. de hade några också 52er. Eller några, låt som det finns så många som helst. Det gör det ju inte. Men mm, eh, mm. de hade två stycken som var omgjorda av Florian. Men grejen är så här, eh, de, de var dyrare. Mm. Eftersom de var en affär då, såklart. Mm, mm. Men också inte paffar, utan i i som är helt fantastiska mycket. paff ja. Mm, ja, och de har jag i min, min Asher är helt fantastiska mycket. Men Florian som är jätteduktig han, han är en sån där kille man kan skicka ner gitarren till. Eh, man köper en custom shop, mm. Les Paul. Då plockar han ju ner den i bitar. Han liksom ångar av halsen och limmar om den och byter ut allt lim och hit och dit. Ja, kanske på om toppar och byta ja, grepp allt möjligt. Alltså avancerade... Ja, men så att de blir så likt ja. gamla som möjligt med ja, hide glue och allt det där mm. tjafset. Mm. Bytte pottar och sätter bumblebees och allt möjligt mm. sådana grejer. Men, det här med att göra goldtop är inte så många som kan. Mm. Och varför det då? Jag vet inte, jag tror att han med pigment och göra någonting. Att det är svårt att få till guldet menar du? Ja, precis. Age men jag vet inte mm. om han gör det med flit. Med tanke på hur duktig han är. Mm. Så undrar jag om inte han gör det med flit. För att hans guldtops guld, är lite bruna. Mm. Skitsnygga, men inte... Mm. Nej, men alltså det som är intressant med guldtopparna är just hur de åldras. För det är ju det här med hur de grönar till sig och hur det låter liksom med alla... Det låter bara för att jag fick ett sms. Ja, mm. eh, det beror på. <laughs> men, men så att säga, så, att, så att, eh, det, det, alltså en, och det är så med, med Sundburst också, att de, att de fejdar på olika sätt och olika nivåer. Men, men det här gröna konstiga och de här liksom, slitagen och hur allting ser ut. Känner, ja, det kanske är, det är svårare att få till helt enkelt. Ja, men jag tror ja. det. Ja. Och det jag, tycker nog, jag, jag tycker också att man ser... Jag har svårare att se en riktigt bra Sunburst som är liksom relikerad och gammal kontra en, en Goldtop, gammal och ny. Som mm. är relikerad faktiskt. Mm. Mm. Så det kan ligga någonting i det. Ja, nej, men jag, jag tror det. Så att, men jag, i det här fallet så, skitsamma, sk, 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 det fanns några där i alla fall. Jag konstaterar mm. att Tyskland är ett bra ställe. Ja. Eh, och det som försvårar då är att jag vill ha en player och jag måste åka och testa den. Ja, det är ju, För Jag kan ja. inte köpa hem en på nätet och sen mm. så gillar jag inte att spela på den. Det, det, det är liksom helt bortkastat Nej. eftersom jag inte samlar. Nej, och sen är det också en helt annan nivå också på de här instrumenten på något sätt. Att det är inte bara något du tar hem över nätet. Nej, och så... å andra sidan så skulle man ju kunna köpa hem den och sen sälja den då eftersom det är då de flesta som köper på den här nivån inte spelar på dem. Mm. Mm. Så på, på, ja, på sätt och vis, men jag vill ju ha en player. Mm. Och det är inte så att du kan gå in i en affär och sätta dig och bara, ja, ah, jag vill testa alla... 52-57 conversions ni har. All, alla 20. Alla som inte finns. Ja, precis. Eh. Men du, om, om man tar ett steg tillbaka då. Du kallar ju det här draken och vi hade ett avsnitt förra gången som handlade om det här med draken. Att Man har någon form av initiell upplevelse och så, så jagar man den och försöker reproducera den känslan eller upplevelsen där man hade. Och ibland, oftast misslyckas man, men ibland lyckas man. Mm. Och det här är ju, och vi snakkar lite grann, vi berörde det här lite grann förra veckan och så. Mm. också. Men, men är det det här, du berättade ju att för en herrans massa år sedan så hade du en, en topp som du inte riktigt, du var inte där riktigt. Men, men började det, det där? Kan du säga att det där? Ja, men jag är så... tror det. Mm. Jag menar, jag har haft förmånen att testa ganska många 50-tal. Men jag har också haft, jag har ju haft några juniors. Mm. Som också varit så här fantastiska att spela på. Mm. Men de flesta gitarrerna som har varit 50-tal, eller flesta, alla ska jag säga. Mm. Och har jag haft P90. Ja, just det. För det är det jag har haft råd med. Mm. Eh, men jag har hela tiden jagat eh, Puff, alltså humbucker-soundet. Om man säger så då, har, har du något så här... Alltså, Okej, okay, du hade den, gott Goldtop, som du testade och tyckte var bra. Men har du något, något så här sound eller någonting du tänker på när du vill ha... Nu, för du snackar liksom, som sagt en gammal old wood med en Puff. Finns det någonting om man säger, i lyssningsväg eller inspirationsväg som du har sett som har dragit dit nej, här är. Nej, egentligen inte. Inte mm. som jag kan säga så. Alltså det är inget ljudideal, utan det är väl mer ett hopkok av självupplevelser. Vilket mm. som är härligt. Jag har aldrig jagat något ljud på någon platta. Nej. Utan, och ingen eh, idol som du ser en bild av. Faktiskt inte, så här. Nej, faktiskt inte. Nej. Ja, men, alltså, Husgudarna är ju Black Crows då, men de mm. spelar ju på hundra mm. gitarrer på mm. skivorna. Så det kan man ju inte säga. Och där skulle man ha en typisk dom, så skulle det vara en semantisk då i sådana fall. Ja, just det. Äh, men, nej men det är väl det här att jag, jag kommer ju från telehållet. Jag har ju alltid spelat Telecaster. Mm. Och det är ju ganska stort skifte, att jag spelar inte så mycket Telecaster nu. Nej, ja, just det. Ja. Men, mm. de gitarrerna jag har, mm. beter sig mer som Telecaster i soundet. Ja. Än... En, en, en renskär eh, handback Ja, Nej, och det är ju det som tycker jag är lite coolt i... Det finns ju, alltså i alla alltså, vintage låter låter väldigt olika, men om det finns något gemensamt drag i de här som jag har testat, både med P90 och Paffar, är ju att det här är liksom, det finns någon torrhet, någon torr knarrighet. precis. Ja, men precis, som, som gör att... De har inte så mycket botten eller topp egentligen som, som kanske moderna gitarrer har. Mm. Men de har någonting i mellanristet. Det här som vi alltid har tjatat om, när något har blivit gammalt så känns det som att de har krympt ihop lite grann. Men har alltså, torkat, ja, precis, krym krym krympt ihop ja. och torkat upp och ger essensen av det man vill ha. Liksom. Fyllt ut liksom ja. allting och det är den här, ja precis exakt. Men jag upplever ju också att eh, gamla Telecosters har eh, liknande sound. Mm. Uh, mm. Faktiskt. Mm. Uh, sen så är det ju liksom, jo men vissa i och för sig, Allman Brothers soundet, det är ju inte, mm. det kastar man ju inte under stolen direkt. Nej, nej. Nej. Uh, så det kanske är lite det, ja uh, nu för tiden, är Marcus King som jag lyssnar mycket på nu, mm. ni som inte har hört honom, alltså, mm. då har ni missat något. fast vilken sångare och vilken Aha. gitarrist. Väl och hans fraseringar. Mm. Kommer med en ny platta nu. Eh, nej men så att det är väl det, det är väl klarheten, stadgan, fetheten, eller någonting kan vara fett utan att eh, bli eh, doft Ja, så att man kan säga så här, du har skapat en drake som du har jagat lite grann utan att egentligen ha en, någon jättestor, upp, kan man säga att det är många små upplevelser som har byggts ja, upp till det? Wood har jag ju faktiskt, eh, mm. det är väl det jag snöat in på, liksom så där. Mm. och sen så när det kommer till mickarna så, här, så är det ju så att jag menar min Asher som jag har, som jag tjatat om mm. eh, så många gånger. Det är ju liksom... Ja, men den är ju helt fantastisk. Mm. Men det känns ju som Jämfört med den här nu då. Mm. Så är ju den ju, känns ju den mycket modernare. Mm. Mm. Eh, och den... Ja, men de, är, de är bra på olika saker. Mm. Men den, den här rackan är liksom spenderar några veckor nu med den. Eh, ja, den är mer organic. Mm. På något ja. sätt. Jo, men det är ju också min erfarenhet oftast av gamla gitarrer, när man hittar de bra exen, så att säga. Ja. Är att de, de ger någonting som, som faktiskt inte riktigt finns i moderna. Mm. Men mm. den här resan då, fall, ja, ska jag ska fortsätta lite grann ja. där. Att, att Vi började prata om den där, och sen så var det ju då mässan i Göteborg, som vi pratade om för två avsnitt sedan. Mm. Och då hade jag som mål att åka dit, att testa, jag tänkte jag skulle testa allt som hade handbackers och var gammalt trä, mer eller mindre. Mm. För att få referenser. Mm. Uh, och då hade jag ju tyvärr, eller tyvärr ska jag inte säga, jag hade med mig min 55 också och den spöade det mesta på den här mässan. Mm. Uh, men jag fick i alla fall liksom fräschade upp referensbiblioteket lite grann. Det fanns inte jättemånga, men några testade jag. Som mm. var helt okej. Okay. Mm. Uh, och sen så började vi, så sa jag det till honom där nere i Tyskland, att uh, jag ska på den här mässan först och höra av mig sen. Och så, eftersom han då inte skulle sälja den där egentligen, så var det ingen broska. Nej och som du vet med mig så brukar det gå fort när jag vill ha något. Men i det här fallet så, så, så jag tänkte alltså, jag sitta i båten. Och jag var och tittat på lite andra gitarrer mellan och sånt. Men... Du är inte jättebra på att sitta i båten. Nej, inte jättebra på det. <laughs> <laughs> eh, men jag har alltid flytväst. Ja, men det är bra. Ja. Det, det är en förutsättning om man, om man, <laughs> inte, om man inte sitter i kan... båten. Ja, eh, hur som haver så började vi dansa lite kring priset, som jag brukar säga. Mm. Eh, och då så började vi närma oss där jag kände att ja, men här finns det... Det finns en möjlighet att det här skulle gå. Mm. Eh, och då så sa jag, ja men jag kommer ner. Mm. Eh, och då sa han så här, ja men om du köper den så bjuder jag på resan. Mm. Men det var till det priset som vi var vid då. Okay, precis. Ja. <laughs> eh, Ja, men det sa jag, men vi gör en kul grej. Jag kommer ner, åker till Frankfurt. Han erbjöd sig att jag kunde bo hemma hos honom. Mm. Jag bara, Fan, jag kör på det. Det är mm. jättekul. Mm. Han hade en massa andra fina gitarrer. Mm. Så att jag såg det som, ja men det här blir en utflykt. Det åker ner ett dygn. Mm. Får testa massa fina gitarrer och i bästa fall så kommer jag hem med en gitarr. Mm. Så jag åkte med en väska med par fillingar och en tandborste. Ja. <laughs> och kom ner dit och träffade världens trevligaste farbror, eller farbror, han är bara några år äldre än mig, tio år äldre än mig kanske. Mm. Eh, som bodde i ett pittoreskt i en liten by där utanför Frankfurt. Mm. Eh, vi fika och först, jag var lite eager och ville testa gitarren, men vi satt ett mm -hmm. lugnande ändå, men jag ville inte visa allt för... Sitt i båten, Fredrik. Ja, men verkligen. Ja, men, du skulle vara stolt <laughs> över mig. <laughs> så här. Ja, men så <laughs> ja. träffade hans fru och det var superhärligt. Det var en så strålande solig dag. Liksom, mm. i. Eh, och sen så in och så testa gitarren. Och så, eh, ja men för mig så... Behövs det inte mer än ett akkord kanske? För vi hade mm. klarat av alla detaljer på den. Mm. Jag visste vad som var liksom fixat. Det här mäcker jag lite ja, jobbiga. Ja, absolut. Liksom. Och det här är en player då, som mm. vi säger. Det vill säga, det är trät i original, den hade en lit, lite, lite overspray på toppen. Stallet är ju uppenbart bytt då, mm. eftersom det sitter ett annat stall original. Det var paffar som var verifierade, det var originalstämskruvar, mm. 57-rattar, 53-puttar, alltså det där mm. visste jag redan. Så det, det behövde jag inte liksom mm. fokusera på. Vi var ändå framme med skruvmejsen och kollade lite grejer. Så där, liksom. Och som en kommentar är liksom att det som är tråk den tråkiga biten att köpa vintagegitarrer bortsett från att det är svindyrt. Och att, är, ja, att man inte vet hur bra de är. är just det du säger, att man måste gå igenom den här proceduren att kolla varenda liten sketen detalj. Därför, och det har ingenting med någonting att göra mer än att om betala mycket pengar, vilket man oftast gör för instrument. Mm. så är ju möjligheten att få tillbaka dem vid eventuell framtida försäljning, ja. hänger på alla de här detaljerna. Hur många punkter skulle du uppskatta att man behöver titta på? på en, läs på. All? Oh, alltså det, det går ju från viktigaste... Men till den, mellan tummen och pekfingret? Eh, 10, mellan 10 20. Ja, jag ja. fick med ett sånt protokoll till gitarren. Mm, mm. Det är alltså tre kolumner på ett A4 oh. med pytteliten text. <laughs> okay. Varenda grej då som är kollad och ja. kryssad. Ja. Uh, på, på, på en sån liten, alltså, man, Vangita, jag, jag, jag skulle ja. säga också 10 grejer kanske. Ja. Men jädrar vad grejer är. Ja. Är det är. Men säg att de första tio är 70-80% av värdet då? Ja, ja absolut. Ja. absolut. Men det, sen är det små grejer man kan titta på och hit och dit. Och på mm. de här också, det som är, är grejen är att 52-orna hade ju en annan halsvinkel. Mm. Så att man liksom ångar bort halsen och så sätter man om den i vinkel för att man ska kunna mm. ha det andra stallet. För de var felgjorda från början helt enkelt. Mm. Mm. Eh, och det är gjort på den här för jätte, jätte, jättelänge sedan. Ja. Så att det är synd, han trodde att det var 53 mm. för att eh, eh, ja, men man ser inte att halsen är omsatt. Nej. Men jag såg direkt att det var 52 för man, den har, så här, har ju haft ja, och så. ser, sen ser sen det i skruvhål, skruvhål. Ja, men precis. Ja. Och sen dessutom så hade de ju gjort ett serienummer. För 52 hade man ingen serienummer. Men ja, de har det. gjort ett serienummer som står 7 då, som står för 57. Mm. 1952. Ja, just det. Så att det var ganska uppenbart. Så är det inte en, så är det inte en jättekonstig <laughs> Nej, och han, han som var så himla härlig också, han, han kände sig lite dum att han inte hade... Mm. Men han köpte den här för fem år sedan av Dödsbo. Eh, alltså en samlares eh, enka som sålde av massa grejer. Mm. Eh, och där tyvärr tar historien slut. Ah, okay. det, står, det står ett namn på caset, mm. eh, men som jag håller på att försöka leta upp. Och jag tror att det är någon i Florida som har haft den från början. Okay. Eh, men hur som haver, jag kände direkt efter två ackord bara att den, det här är det jag har letat efter. Mm. Och då hade du gjort den här jobbiga listan innan, så du kunde bara koncentrera koncentrera på, bara konstatera på känslan. Tjänst, ja. och, och tyvärr då, eller vi har berättat tyvärr ska jag inte säga, Men vi har berättat om det förut, att den här känslan då som infann sig mm. är, är livsfarligt när man köper vintageinstrument. För att det gör att man inte ser alla de här grejerna. Så man må, alltså, precis, så det är det här som vi snackar med tinjaters. Börja på väldigt låg volym. Och, så, ja, och samma ja. sak med här, att börja med att kolla allt det tråkigt. Beta av allting som kan vara frågetecken. Mm. Innan man spelar på För Det är psykologiskt väldigt mm. utmattande. Det är likadant om man köper en bil eller någonting. Man ska så här hitta alla fel på den först. Mm. Ja. <laughs> och sen vilja köpa den. Det är jättekonstigt ja. egentligen. Ja. Men hur som haver, så jag liksom sa, ja ah, men det här är det jag letar efter. Och det, mm. och, och det är liksom, hur vet jag det då, då? När jag bara hade den i rummet. Nej men det fanns faktiskt en till. Mm. Som jag kunde testa. Och den här tyckte jag mycket bättre om. Den är ganska lätt. Mm. Eller 3,8. Mm. Eh, Perfe anses. Perfekt vikt. Mm. Ja, case då, så här Cali Girl-case. Mm. Och, är... och det höll du ju på att... Ja, men det var mitt triumfkort då. Jag, ja, att jag tänkte ja. att jag kunde liksom... För de betingar ett ganska högt värde. Det är mm. nästan 30-40 000 spänn för ett, mm. bara ett så här gammalt case. Mm. Och jag tänker, som jag, jag, spelar, jag kan inte kan spela med caset. Och caset kan jag inte riktigt använda heller. För att om mm. det förstörs så tappar du ju... Mm. Så att jag tänkte så här. Ja, men, dra av då 20 000, typ, hälften, så mm. kan du behålla caset. Det var, det var mitt triumfkort. Ja. Behöver vi inte göra det? Vi vi, enades, vi kom fram till något ändå. Nej. Och jag höll väl lite grann med dig i det, att okej, okay, kan ni få lite pengar bill billigare pengar på den, så why not? Men jag vill bara säga det att nu när man ser caset och man öppnar den och man ser det här ja, liksom, det är blekta, rosa, alltså det här, mm. och då, då känns det bara som att det måste vara det här caset, den här gitarren. Mm. Känner jag. Jag vet inte om ja, du fortfarande, om jag, du har ändrat dig lite grann. Det jag jag har absolut ändrat ja. mig, men, men jag behöver köpa ett nytt case. Ja. Så om det är någon av er som lyssnar som har ett sånt här Protector-case, alltså Chainsaw-case, mm. så mm. hör av er, för då vill jag gärna köpa det. Coolt. Mm. De gillar jag, när man är ute och spelar. Mm. De känns väldigt bra. Men i alla fall, vi skakade hand och sen började då den här eh, fantastiska eh, bankritualen. <laughs> Okej. Svenska banker, jag älskar att hata er. Nej mm. men alltså, det, alltså, köpa någonting så här för mycket pengar är utlandet. Mm. Det, liksom, de spärrar allt du har. Liksom. Ja, jag, jag hade ringt in och förberett, mm. men ändå så var det så här. Mm. Ja. Och eh, han ville gärna använda PayPal, för PayPal så kommer pengarna in direkt. Ja. Men eh, det här är också en, ett tips då, att eh, PayPal tar ju ganska, har ju väldigt ja. dålig växlingskurs. Jag skulle att Tio tusentals kronor på att använda PayPal. Ja. Och så har man avgifter på det också, eller Nej, eller? inte om man gör gift. Okej. Okay. Men, men valuta, alltså det var, nej, det var ingen bra de tar ju på många ställen. Men mm. det som var så fint då, det var att vi hade liksom hunnit då hänga 3-4-5 timmar så, och vi hade redan fattat tycke för varandra på. På nätet, och, mm. och, och så han litade på mig och ja. han såg ju när jag gjorde transaktioner och allting sånt. Mm. Men då dök också en annan kille upp där som bodde hemma hos honom, då för, för att de var mitt under en turné. Jaha, okay. och Då spelade, ja. spelade de kompan då till en kille som heter Richie Arnt, mm. som är någon, ja, sko, alltså inte Mats, jo Matt Schofield heter mm. han va? Mm. Florida, -gitarr Engels engelsmannen som bor i Florida. Mm. Typ, typ en sån gitarrist. Okay. 16 plattor i bagaget. En gitarristernas gitarrist, kan man säga. I mean, ja, men jag vet, inte, mm. jag vet inte motsvarigheten här i Sverige. Liksom. Vad har vi någon sån rockgitarrist egentligen? Som är, och, så, jag ja. tänker Rydman då om, om ja. 20 år. Ja, ja precis. <laughs> ja, men ni mm. fattar. Mm. Ehm, och de hade ju gig då på kvällen, så att vi, vi fikade igen. Mm. Mycket danskt, att tyskt fikabröd här. Mm. Ehm, och sen så in i turnébussen då och åka till klubb och så plocka upp grejer och soundchecka. Käka schnitzel i logen. <laughs> dricka massa gött. öl. Och sen var jag uppe och lirade med dem på kvällen. Du var ja, ju super, super kul. Cool. på gästare Ja, visst. Så, med, med den här guran? Nej. Nej, den, den var hemma då faktiskt. Okay. Jag borde ha tagit med den, men, ja. men jag gjorde inte det. Mm. Utan jag fick spela på en fantastisk 355 ställe mm. I en Tweed-bandmaster. Det mm. lät gött. Men alltså, jag, jag tycker det här låter fantastiskt trevligt. Och, och då är vi tillbaka till... De här grejerna som vi försöker som, som verkligen försöker poängtera liksom, emellan allt prylsnack. Det här med resan, upplevelsen. Och eh, i det här fallet så träffade du och lärde känna en människa och flera människor. Ja. Tack vare ditt intresse. Absolut, för absolut. Och, och jag hade ju liksom sagt innan då att om det bara blir så. Mm. Så är det good enough. Då har jag fått en jättehärlig upplevelse. Mm. Eh, och att istället för liksom att... Ja, men det, det var värt varenda krona mm. eh, att åka dit och göra det. Mm. Ja. Och, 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 han ville också väldigt gärna bjuda på ett fint tyst vin. Så det var härligt så att vi hela mm. hans familj där och, och, och Richie på kvällen och drack härligt, härlig Riesling. Oh. Mm. Så upp tidigt på morgonen för jag hade ju bokat, jag hade en liten plan då. Att jag tänkte så här, ja men åker man hem mitt på dagen så finns det säkert plats i flygplanet då. För att ja. kunna få med sig gitarren ja, ju... helt, helt logiskt. Ja, mm. uh, och uh, man får ju ta med instrument uh, mm. på planet. Uh, och, men om de inte får plats i hatthyllan då, så är du tvungen att köpa en stol. Just det. Och eftersom jag inte visste om jag skulle ha en gitarr med mig eller inte så hade jag inte gjort det. Nej. Men jag tänkte att jag, jag, jag köpte till handbagage i alla fall. Mm. Och sen så åkte jag till flygplatsen. Mm. Uh, och <laughs> Det här är också ett tips till er som köper begagnade gitarrer. Nu händer ingenting, men mm. jäkla vad jag fick eh, hjärtat i halsgropen där. Mm. Och jag har ju varit med om det här förut, jag sa dumt att jag inte tänker på det. Ja, men när man går in genom securityn, när mm. är det klart de ska topsa gitarren? Ja, just det, som, köpt, som Köper som man en begagnad gitarr yes. så vet man inte vad den där gitarren har varit. Och det är inte så jättekul om de topsar. Heroin eller hash eller någonting på den där. Nej, på draken ja precis. Mm. Nej, men det, det, Så tips, ja, köp ja. en begagnad gitarr, mm. kolla igenom caset nog att det inte ligger något gömt. Ja. Kolla igenom gitarren, mm. att det inte ligger någon liten rock'n'roll-tobaksbit någonstans. Eller torka mm. av den och hitta dit. För att det mm. där är, åh, ja. mardröm skulle det vara. Nej, men, uh, och jag känner många som har råkat ut för det. Ja, men jag gjorde det också när jag köpte min Hammer när vi var i Näm. Ja. Så blev vi också inkallad i Tyskland också. Också en gitarr som jag köpte av någon som jag kände väldigt lite och som jag inte visste var den hade varit någonstans. Nej. Så att mm, mm, det... är dagens hot, tip. Men det, hot, gick, hot, det gick väldigt, ja. väldigt, väldigt bra. Ja. Det gick väldigt bra. Men du behövde du inte tjafsa med, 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 med varken incheckningen eller... Incheckningen, det, man checkar ju in på telefonen så jag gick ju bara in Just och securityn ingen För de, Det är då oftast de som är ja. svårast. Mm. Men så kommer jag då till uh, gaten och... Uh, då är det ju så att det är fler som jag, till exempel flygbolaget själva, som tänker på att det är lite folk mitt på dagen. Så det är ett jättelitet plan. Ja, de hade bytt plan. Ja, oh. men... Är Kroatia eller vad det var, Zagreb eller någonting. Mm. Så otroligt trevliga flygvärdiner som sa det är självklart att vi tar hand om din gitarr. Ställ in den i vår garderob här. Ja. Det är hade, den här garderoben som, man, ja. som är ens räddning. Liksom. Hade det varit Sasta mm. hade det varit bara, nej. Mm. Nej, och det var SAS som jag hade bokat, men det flög av någon annan. Ja. Så att äh, ja, det gick så himla, himla bra. Mm. Och eftersom jag köpte den inom EU då, så är det ju inget, Nej, ingen tull och moms och sånt. Så att äh, det var superbra. Mm. Äh, sen så ville ju banken såklart veta sen. De ringde ju till mig när jag stod där nere på, på Soundcheck. Mm. Hej, du har gjort en transaktion här i... i... Lite, hur mycket pengar ska du tvätta? Jag bara, ja, äh, ja, precis, det stämmer. Ja, mm. Har du fått varorna? Ja, ja, jag står här med varorna. Mm. Mm. Ja, okej, okej, då släpper vi igenom det här. Ja, jag har ju ringt och förberett allting. Hit och mm. De bara, mm. Är det säkert att du har varorna? Jag bara, ja. ja. Så bara, Tack för att ni kollade, De vill ju skydda mina pengar såklart, men ändå det... Ja, det är lite väl, tycker jag ibland. Ja, det, och sen så är, alltså, det är ju väldigt mycket snack om pengatvätt nu. Jag menar, ja, ja, visst. Sen jag när fick... jag kom hem två ja. dagar senare, då var ja. det ju liksom här, uppsatsen, fyller ju den här. Var du fått pengarna ifrån? Var kommer ja. de ifrån? Vem, vem har du köpt den av? Varför ja. då? Vad är det? Men jag hade ju kvitton och allting, så det var ingen fara, Jag har mm. ingenting att dölja heller. Nej. Men det, det är de gånger när man har det, när man... Ja. <laughs> äh, om man har det, förlåt, jag har ju aldrig det. Nej, nej, nej precis. Äh, Nej men så att, det, det, det var superhärligt men sen var, vart det jättejobbigt när jag kom hem när jag inte fick berätta något för dig. <laughs> ja det, det blev ju en väldigt schysst poäng i vårt förra avsnitt också. Å andra sidan, det var det väl, ja. väl värt kan jag tycka. Mm. Ja. Ja, men jag tog mig med mig den på helgen där till Ludde, eh, mm. Nine life mm. Och eh, justerade in den så som jag vill ha den och kolla lite grejer. Där som, mm. Den var väldigt bra innan så vi gjorde väldigt lite men fila till saden så håller stämningen lite bättre. Och, så där, och mm. Alltså jag har ju inte hunnit spela jättemycket på den, men jag har spelat lite grann på den. Och Det är precis som vi pratade om precis innan vi körde igång podden här. Så, så För min personliga del Så är, finns mycket av den känslan och mycket av det här man vill ha Vinter sitter i halsen. Mm. Och och som du sa, att du hade ju lite andra gitarrer på gång där då halsen var omlackad och nedslipad och ja. där man tappar den här 50-talsprofilen. För det, den är the money, tycker jag faktiskt. Ja. Visst kan du snacka paffa, visst kan du snacka eh, välvning på toppen, visst kan du snacka ABR-et och stämskruvar. Men det, det jag betalar för om jag skulle ha en gammal gitarr är mycket hur Men halsen känns. Kommer du ihåg min andra 52 som jag hade? Mm. Den var också jävligt skön hals på. De, här de tidiga 50-talarna är... Mm. De men, är inte för tjocka och inte för tunna. Men nej. den här är mycket skönare än den andra. Den här har någonting, den har den här som jag brukar, jag vet inte hur jag ska beskriva det. Men Det är att du har en, en, en touch, en, bara en, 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 en liten, liten fläkt av V-känsla på de första fem banden. Mm. Som, och som blir den lite tjocka på sig, runda lite grann. Men det är inte en V-hals någonstans, men det finns någonting i shapen som inte är... U eller riktigt C heller, utan det är någonting annat. Det är inte och, riktigt perfekt, det därför. Nej, men precis. Och den kanske <gör> nog inte helt, och den är ju handgjord och så. Och väldigt många av de här gamla, mitten, början, 50-talslespåren jag spelar på, har haft en, mm. den, här, den här väldigt speciella halsgrejen. Mm. Och den, när, man, när jag kände nu, det kändes precis, väldigt lik min gamla 55 och det här var verkligen så här, yes, det är här men, man vill Men sen, ha. sen så tycker jag, ja, jag håller med dig, och det, det, det var vad man kände, och sen så att den inte var för tung. Men uh, sen kommer vi till den här med paffarna då. Som, mm. uh, ja men man får säga vad man vill, det är någonting speciellt med dem. Mm. Uh, och uh, det kan hända att de är för att de råkar sitta i väldigt, väldigt bra gitarrer också mm. såklart. Mm. Men uh, Ja, Man får jättegärna, vi ska fixa en sån här dejt som man får testa, det här, men de är svaga. Alltså, mm. Det, det, det ja, ja. är lite ovanligt, jag repade ju med den, tyvärr var inte du med då, du mm. var ju själv i Frankfurt. Ja, um, men att de mäter ju 7-6 ungefär, mm. båda med 7-5-7-6. Mm. Uh, och är ju som jag säger, så här... de är feta. Mm. Och liksom feta men ändå definition. Mm. Uh, och uh, jämfört då med mina ox som jag har i min Asher som är svagaste modellen som de gör, mm. så är de mycket hetare. Ja. Och det, det är likadant till Truebox jag har haft... Uppsjö och de Montys som du har som låter helt fantastiskt också. Mm. De är lite för heta för att mm. vara det här vintage-specifika. Fast yeah. andra sidan är det det gitarrister vill ha idag. Ja, Och grejen är att Montusarna är ju ändå liksom de som jag tycker... En de som har kommit närmast dig i både liksom karaktär och sånt. Men, ja. de, de är, men det är som du säger att de paffarna jag har och så som jag har spelat på har den här... Och det blir, när du har lite lägre utsignal så blir det lite mer skopat också. Att Det, liksom, det får inte den här... Du får inte riktigt den här midden som en mic har som mäter mer. Men du får, det är någonting med Ja där. men alltså grejen ja. är att du kan inte få ett vasst ljud i den här gitarren. Hur mycket den jobbar på det. Att de, att de tunna strängarnas toner mm. är så feta. Ja. Och det är den här paffkompressionen ja, som jag tjötar Och de, och de tjocka den. strängarna ja. blir inte bumliga. Nej. Utan de, också, de det blir så. Att vad säger man? Piano-like, ja. violin-like. Ja, ja, men men det, det, det stämmer in här. Ja, men precis. Och slår det till hårt på liksom de övre tre strängarna på ett ackord så har den här, här formen, alltså det är väldigt, det är väldigt bright och skimrigt öppet, men det blir aldrig vast det är den här jävla konstiga kompressionen ja, som finns. Med absolut, Mikael. men jag har ju fått gaina på lite mitt bord ja. eh, och mina starkare för att jag ska ja. få samma bett. Ja. Eh, men det är så mycket andra, andra grejer som kommer med det. Så att, ja, Det är liksom en liten bort att våga lita på det där och kunna mm. nyttja dynamiken. Också. Ja. Eh, för att det är som så här, 50s wiring och sånt, det händer så mycket med alla lägen. Mm. Men jag tycker paffar framförallt nu när jag då har kommit in i det nu igen, mm. är ju att de blir runda ganska snabbt om man drar ner. Ja. Ja, visst. Eh, och och, och eh, det kan upplevas som att de är, blir rundare än vad de blir. Mm. För att definitionen är fortfarande kvar, men även fast mm. de är runda och gå, Ja, men att det är lite diskant som försvinner ja. helt enkelt. Ja. Nej, och då ska man också säga till alla som tittar på sådana här mickar att och hitta original. Det är också, det är, väl, det är väl den tråkiga sidan som vi pratade om precis här innan. Att, att man måste ha på fötterna när man köper de här grejerna. Och det har inte att göra med att det, det kanske låter perfekt och känns perfekt. Men är det någonting meckat med så tappar det mycket värde. Ja men absolut. Och ju mer, mer pengar det är värt desto mer pengar ja. svider. Men den här gitarren då, när han köpte den för fem år sedan. Mm. Då är det, ju, det är 58... Eh, Paffar på den. Mm. Jag vet inte, var det inga lappar på dem eller? Jo, det var 57 som det inte var lappar på ah, Ja, mm. okej. Okay, men i alla fall, det sitter inga stickers på dem här. Okej. Okay. Eh, men då var han tvungen att öppna halsmycken för att verkligen kunna verifiera att det mm. var, liksom, och det var det ju. Så jag har detaljerade bilder på okay. allting eh, Men det gör ju att värdet eh, tappar lite av att man öppnar den. Ja. Man, inte mm. jättemycket men, men ändå. Nej, jag, jag, nu jag är jag inte supernörd på det. Men vad jag har förstått så är det så här att, att knäckkåpa, visst tappar värde Men det är framförallt om man ser att den här gamla tejpen som man lindar runt på binerna. Ja, om man ser att den är lyft på ja. andra, det brukar vara en så här att... Då vet man inte vad som har hänt. Nej, men, men precis. Mm. Uh, och vad är det då för värde vi pratar om på paffar nu för tiden? Uh, jo, men man pratar väl uh, mellan 30-50 000, 000 kronor styck. Är det så pass nu? Ja. Shit. Alltså och de som ligger runt, alltså om ett par för mellan 80 och 100 är ju cream då, då Som ja. är de svåraste. De här svarta, alltså de 57, 58 var väl bara svarta tror jag. Ja, och sen så 59, 60 kunde man hitta zebra, både Zebra och... ja precis. Ja. Och de är dyrare. Mm. Men på, det finns, ja. Om de är inte om, nästan, väldigt många är ju omlindade eller bytta ja. magneter för de, de tappar ju liksom... Ja. Om man får in ett, ett plektrum som drar av tråden? Ja, exakt. Mm. Och de, kanske en meckad, kanske går mellan 10 och 20. Mm. Och en, en okej okay med kåpa eh, mellan ja, 30-40 000 styck. Helt sjukt. Det är som en bra gitarr. Det är helt otroligt. Eh, är mm. de värda de pengarna? Nej, det tycker jag inte. Nej. Eh, eller... Det tycker jag är uppenbart. Jag... Ja, skitsamma, ni fattar vad jag menar. Ni ja, precis. Och det där är svårt. Jag tycker det är... Alltså, är, är ja, vintersgur och hela vintersgrejen När man bara snackar pengar, då blir det svårt att förhålla sig, tycker jag. Liksom. Ja. För det finns mycket cool upplevelse i det där. Mm. Och, ja, har man över, ett överflöd av pengar, ja, men då kan det vara värt det. Ja. och det är väl likadant här. Mm. Vi snackar om att jaga, jaga draken. Vi, nu är den här och jag håller på att lära känna den. Mm. Kommer den stanna för evigt? Who knows? Who knows? Den kanske inte kan ha kvar den på grund av situationen i världen just nu med pengar och sånt. Eller mm. så kanske man hittar något annat som man jagar. Det, det, det enda man vet är att det fortsätter. Att jorden är rund, det enda man vet. <laughs> Ask the flat earth society. Ja. All around the globe. <laughs> yeah. Och eh, apropå ja. all around the globe. Absolut. Ja. Vi hoppar neråt i Sverige. Ja. men veckans fölster är det dags för. Eh, idag blir det ytligt och lättsamt. Och det passar väl perfekt i vår podcast som är just ganska ytlig och lättsam. Eh, idag ska vi snacka axelband. Ja, det är ju inte bara ytligt såklart, det fyller ju även en ytterst viktig funktion såklart. Eh, hålla gitarren på plats, vara relativt bekväm. Och inte lossna från gitarren då. Just det där med att lossna har vi ju avhandlat för inte så många veckor sedan. Så det skippar vi den här gången. Men jag tänkte ju främst, det här ämnet skulle vara som sagt ganska lättsamt. Att det skulle bli en liten bildfest i kommentarsfältet. Det är ju upp till er såklart. Men jag tänker att vi ska ändå dra lite snabba punkter och jag ska snacka om lite, lite favoriter och lite grejer jag har spanat på. Och, ja. Så ska det nog bli, bli ett, ett avsnitt av det här också. Eh, jag som spelar mest hemma då spelar jag oftast sittandes. Men, eh, men jag varvar lite med att stå upp också. Det, kan, det är bekvämt på olika vis. Och, eh, ja, men det, är väl, det är väl bra att variera sig lite. Eh, och sen är det ju väldigt snyggt med en, en, axel, en axelrem. Ett axelband som hänger på gitarren. Eh, så ja, det är klart att man tycker det är viktigt, eh, även, eh, även om man inte står upp hela tiden. Eh, ska jag dra två favoriter kanske? Ja, men jag drar två favoriter som jag har liksom i axelbandsgarderoben. Nej, jag har ingen axelbandsgarderob, men jag har två favoriter jag ska dra i alla fall. Eh, dels då, när jag köpte min första riktiga Fender Strata, då fick jag också syn på på musikalen i Halmstad. Ett Fender Custom Shop Axelband. Jag, vet inte, jag, har, jag har aldrig sett Ka Fender Custom Shop Axelband före eller efter. Det finns säkert, jag har nog bara inte Men det här var liksom i läder, i så här graverat läder. Lite såhär västernmotiv, lite blommor. Jag, jag, nu har jag inte kollat på det på sista tiden men jag tänker att det är lite så här blommor, lite, inte paisley men lite sånt där mönstrat. Västern eh, som sagt. Fast inte kackigt, inte sådär liksom cowboyhattar och sånt utan lite västern vibe. Eh, väldigt, väldigt fint. Tyvärr lite kort, gitarren hamnar väldigt långt upp, även på längsta inställningen. Men väldigt fint som sagt, jag ska posta bild på det. Den gillar jag starkt, liksom den estetiken gillar jag, jag gillar läder, det här graverat läder, tycker jag är väldigt fint. Eh, sen har jag ett par sådana här, ja, eh, hur uttalar man det här varumärket? Jako kanske? J-A-Y-K-C-O. Eh, finns på Disco to 11 i alla fall. Disco 211. Eleven hur vill man säger? <laughs> eh, mycket snygga. Eh, det är ju såna, de, de går ju den här, det finns ju väldigt många eh, som gör den här typen av axelband. Mycket så här, eh, snygga mönstrade grejer i tyg. Eh, ja det är, väl, det är väl det som är hippt. Men i alla fall, jag har testat lite olika märken. Men jag tycker de här är väldigt, väldigt bekväma. Eh, väldigt snygga. Mjuka, följsamma. Det är ju någon sån här, jag kan inte beskriva olika tyger men det är ju, ja den, den, är, den, den är inte hård, det är inte den här bilbältesmaterialet utan väldigt, väldigt mjukt och fint. Dels har jag en som är så här svart och guldig, paisley, som sitter på min Black Falcon, passar ju svinbra där. Och sen har jag någon som är lite mer så här brun, vintage mönstrad. Sitter väl på, ja. På min tele kanske. Kommer inte ihåg. Också väldigt snygg. Så ett slag för det med varumärket. Eh, ett par som jag har spanat på istället då. Eh, Neil, Neil Young, som jag alltid tar upp. Husguden. Han har ju ett, ett liksom karaktäristiskt axelband. Det är väl ett, det är ett svart band som har eh, pistecknet och eh, vita duvor på sig. Det är coolt. Det vet jag att någon av de här lite så här indie... Axelbands tillverkarna gjorde en replika på. Nu tror jag att väldigt många gör det där. För jag kommer ihåg förr så... så ja, det var någon gång jag var sugen på att köpa sånt där Googlade och Det fanns någon tillverkare i USA som gjorde det. Sen har jag sett det på typ... Jag tror jag sett det på Tomans hemsida. Jag tror, jag tror Ernie Ball gör en till exempel. Så ja, nu, nu finns de överallt. Men kanske om att jag skulle springa in i en affär och jag såg en sån. Så kanske jag skulle hugga en sån. För att Det är ändå coolt. Ni vet säkert vilket jag menar. Sen ska jag slå ett slag för ett företag som heter Melco Leather. Finns på Instagram. Tips, tips, tips. tips. Gå in och följ Melco Leather. En tjej som heter Melissa Da i Idaho. Som gör svinfina eh, läderaxelband. Eh, dels gör hon så här otroliga graverade läderaxelband. Lite i samma stil som det där Fenderbandet som jag beskrev här innan. Eh, fast ännu mer spaceade om man skulle vilja det. Så dels tycker jag att hon gör helt otroliga sådana, så här med mycket med kaktusar och sånt. Alltså jag gillar verkligen den grejen. Det behöver inte vara cowboyhattar, men kaktusar, det, det gillar jag. Eh, men sen gör hon också sjukt fina så här blackguard replikor eh, och, eh, Alltså förlåt, blackguard axelband replikor Så det är replikor på de axelbandet som, axelbanden som följde med de tidigaste Fender-broadcaster, eh, ja, nocaster caster och de blir lite åldrade och så här, De ser helt otroliga ut i alla fall. Väldigt dyrt, men jag är väldigt sugen. In och kolla det på Instagram. Men nu är det er tur då. Fredrik Uffe och ni som lyssnar. Berätta och visa vad ni gillar. Är det någon av er som kör så här trepunkts... Det finns ju så här som går över båda axlarna. Om det ska sitta riktigt jävla bra. Har du haft ett sånt Fredrik? Eller är det, kanske, är det någon av er som kör sådana här riktigt breda, värderade axelband? Alltså liksom axelbandens recliner. Och hur ser ni, liksom, ska varje gitarr ha en egen strap som, som hör till den gitarren, som matchar den gitarren? Eller har ni liksom en favorit, ett favoritaxelband som reser runt bland gitarrerna? Ja, eller ska det vara så här? Ska det vara anonymt svart? Eller ska det vara någonting som är färgglatt och poppar lite? Det finns många frågor här. Så in på våra kommentarsfält på YouTube, eh, Facebook, Instagram och berätta. Och i de medierna som det går, visa gärna bilder också. Så kan det bli eh, en härlig bildfest som det var tänkt. Och så ska jag dela med mig av eh, bild på till exempel det här Fender Custom Shop-bandet då, med de fina västeninspirerade graveringarna. Ja, så... Eh, Hörs vi nästa vecka? Kans kanske blir det lättsamt då också. Kanske blir det något mer invecklat. Vi får väl se. Hej på er! Fredrik Fölster, vi ger ett stort tack för detta. Eller, ja, jag, jag, ja, vet, jag, jag, vet, jag vet inte om jag ska tacka först egentligen, för det här är ett område som jag är mm, perifert. Tycker inre. du det? Ja, ja, men aldrig mm. berör ju riktigt alla. Är det inte så? Ja, absolut. absolut. Ja. Mm. Och jag tycker, ja, en ut, understruken utropstecken och eloge för Kreativitet i ämnen tycker jag. Ja. Är alltid så spännande att få det här. Ja, precis. Axelband. Ja. Mm. Hur, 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 hur har det varit för dig? Ja, och Det är därför jag sa det jag sa till att börja med. För att jag har, tror jag har haft. Jag har fortfarande mitt gamla Estrad-axelband. <laughs> jag typiskt det. Och Estrad slutade vara Estrad... 15 år sedan? Kan det vara så? 10-15 år sedan? Nej, mer måste det vara. Ja, det blev ju For Sound. Ja. Estrad blev ju då... Som jag jobbar på. Ja, det är där axelbandet har du haft sedan tidigt 90-tal. Jag jobbade där när det blev For Sound ja. Det måste ju vara tidigt. Ja, det är 20 år sedan. Den ja. 20 ja. år sedan. Ja. Och, uh, det är ett värderat läderband. Alltså ett av mm, men det är en produkt av sin tid. Då ja. hade ju alla sådana. Ja, det här lite bredare ja. läder eller fuskläder och sen vaddering. Med loggo på också. Med logo på liksom. Mm. Och jag hade Soundside. Ja, och ibland så har jag kört över med lite gaffa för att, ja, sådär, för att inte göra reklam för någon affär som, som inte finns längre. Mm. Och sen brukar de alltid ramla av, så vi gör alltid reklam för musikbörsen och Estrad och <laughs> ja, alla. Precis. Men, men där, där har min gräns gått lite grann, för att, och det, är, och det är lite konstigt, därför att jag har liksom varit petig med andra saker, med just axelband. Mm. Men som sagt, det ska sägas att jag har ju <laughs> gått och fått vara totalt opetig med plektrum. Och behandlat plektrum lika styrmodligt- som jag behandlar axelband. Mm. Så det kanske är dags nu. Ja, du har du också köpt fina kablar? Ja, eller hur. Ja, ska ja, vi ta, så... ta upp ett annat avsnitt? När fan blir gam... gammal, det är en religiös. När fan gammal, precis. Ja. Exakt. Men eh, jag har ju en eh, vast experience of mm. guitar straps, tänkte jag säga. Nej, mm. det har jag inte. Jo, men jag har haft ganska många. Eh, och det är lite roligt, så här, för cirkeln är väl sluten lite grann. Jag tror jag börjar med sådana axelband som jag har nu. Mm. Eller jag har massa olika. Ja, men Det är väl så de såg ut. Alltså, tänker du på de här Blue Bird-straps? Ja, ja. Det finns ju massa, alltså de här broderade med... Ja, ty typ bluebirds Ja, exakt. Ja, med, ja. Ett, med någon form av konstläder eller läder på de dyra bakgrund mm. eller något sammets... Nej, vad heter Mocka heter det. Ja, just det. Det var nog det han letade ordet efter. Ja. Lite så. Um... Men var det, så, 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 var det inte så Axelbanden, de billiga, jo. såg ut på 70-talet och 80-talet? Absolut. 80 alla mm. alla vet du, ähm, akustiska gitarrer hade ju sådana där. Man knöt ju dem då vid halsen. Ja, alla Jesusknäppare. Ja, precis. Ja, ja. Ja, och jag, hade, jag har kvar det fortfarande. Det är mitt saver som ligger liksom i, i min den här äh, verktygslådan så att säga, när jag mm. giggar. Det här, äh, Eh, regnbågsfärgade mm. vintage. Liksom. Oh. Men absolut, så jag, har, jag kör sådana nu. Mm. Eh, men jag har också, jag har ett eh, original 50-tals Gibson. Axelband också. Det här med tunna med... Med lilla flärpen. Ja. Bre den är lite tunn och sedan en lite bredare. Ja, men jag har både och. Mm. Jag har både den som är jättetunn, men så har jag också en som är lite finare modell med lite mera eh, vadderat skinn. All right. mm. eh, och så har jag vanliga eh, skinn också, typ som ditt strad mm. Mm. Men det använder jag inte så mycket. Nej. Jag har massa straps liggande som jag har fått med mig hem från mm. olika arbetsplatser och sånt som jag vill testa och mm. sådär. Men det jag har som kriterium är att jag vill ha dem ganska långa så att, jag kan liksom, så att de inte blir för korta. Mm. Alltså det är bättre att de är för långa så att jag kan förkorta dem än att de mm. inte räcker till. Jaja. Det är ett kriterium. Och sen har jag en annan petig grej som jag alltid tycker är svårt. Det är att, att ny axelband, framförallt om det är så här tjockt läder, är så Lacknörlig att få på på, ja. på och, då, och får man inte på det ordentligt så lossnar de Och jag tror att det kanske om jag ska försöka vara lite freudianskt Inåtsökande tror jag kan bero på Det är en, en av de största anledningarna till att jag behåller gamla för att När man väl använt ett sträp Det blir mjukare i ja, lädret ja. Okej det finns risk att de ramlar av men, ja. men Men de är lättare att få på och då sätter man på någon Jag kör ju med såna här. Ja för. exakt precis äh, lite deras. Men, men mm. jag hade på 90-talet hade jag sådana här, ne, De Marcia, tror jag hade, nej, med eh, elastiska. <laughs> Okej, okay. och sådana som du hade en sån här, så att du sätter dit ena biten i gitarren och sen så klipper du bara på ja, den. Exakt. Uh, vad heter det? Vad kallar det? det är ja. det här, strap lock ja. liknande saker ja. ja, jag tror det. Uh. Uh, men så, hade, och där sitter det ett sådant fast i skinn. Lite lyxigare variant. Ja, just det. Just det. Mm. Men så hade jag... Säger Fredrik och ju... peka på gitarr. Ja, men, ja. Ja, men förlåt. <laughs> Den enda telen jag har kvar, min penntel. Ja, just det. Um, Jo, men jag uh, skulle säga att uh, det coolaste Axelbandet jag har. Det var ju från uh, när... Med mitt gamla band Soulbump, som var så här funk soulbump. Mm -hmm. Då sjöng jag också det bandet. Mm. Uh, spelade Telecast, såklart. Mm -hmm. Men det är ju uh, en svart boa. Ooh. Fjädrar. Den är riktigt grym. Den är faktiskt kvar. Ska jag ska plocka fram den på någon ja, gig här. Uh, den var riktigt cool, eller är riktigt cool. Mm. Jag, jag tror att den är lite möglig, men... <laughs> <laughs> Just det. det var också, nu. det kommer jag ihåg när vi spelade som mest, de här jävla läderbanden, de möglar ju. Ja. Liksom spelar man inte på ett par veckor och det är låg i repan, Kommer man ner så var allting möjligt liksom För att man är svettats så helt öl oh, ja. um. ja, och skit. Fräscht på den tiden. Och sen en annan grej som jag också har svårt för med, med straps är om de är för glatta inuti. Ja, oh, ja, så att, alltså att de glider för mycket. Yeah. Och sen kan jag också köra väldigt extremt liksom, mäckigt när de inte gör det. Alltså, det ja, ju... men det är det som är de här mm. 50-style som har de här smala mm. lädergrejerna och sen den här lilla liksom, som ligger på axeln. Mm. Den ramlar ju alltid ner för mig, så man står ju bara med ja. det smala och gör skitont Exakt, det och så måste man dra upp det och så halkar det ner ja. igen. Liksom. Och nej, mm. föllste jag har inte haft tre punkts axelband än. <laughs> eh, när jag checkar mina första Birkenstock, kanske. Jag har redan en Fredrik. Jag vet, men du är ju några äldre också. Ja, precis. Och snart kommer min artrosaxel tvinga mig att ha någon så här ja. riktig hit på. Men jag, ska... äh, men, det, men, men jag ska inte skoja om det. De, det är jättebra för de som har ont i axlarna. Ja, absolut. Och gitarren sitter mer som mitt på magen då blir det. Mm. Eller alltså fästet på den. Så att det, mm. det blir jättebra för axlarna. Ja. Det, det man ska absolut inte skämta bort, det är bara att... Nej, och har man en sån axel på dem, mm. kan man lika gärna ha en sån stämmare på klipp också på huvudet. <laughs> bara. Ja, jag ska också jag ska bara kommentera det först så, sa, för när jag lyssnade på hans inlägg där så, så nämnde han ju Melco Leather. Mm. Och jag gick ju ut då och, och på Instagram och kollade. Och jag sa, jag vet inte hur länge jag satt. Det var, det var fascinerande vilka, mm, vilka snygga handtäga. grejer. Ja, otroligt. Alltså det är lite så här acquired taste, liksom, mm. så att det är inte alla som kanske vill ha liksom ett, vad ska man säga, vad kallar det att man gör det, man gör grafyr i lädet liksom. Mm. Mm. Men bara hur hon gör det och hur det ser ut och det rena hantverket. Det är lite coolt. Min farsa, mm. han håller på med motorcyklar. Han har gjort mycket så här. Han gör väskor, mm. packväskor och sånt. Just och Då det. gör han sådana här mm. graveringar och sånt. Mm. Sitter och knackar. Det, är mm. Nej, det var nästan så att, ja, de kostar säkert flera tusen spänn där. Om det räcker. Men du har ju ett helt liv. Ja, exakt. Så att jag, det är kanske så att efter kablarna, efter plektrumen så måste jag gå in i ja. Axel Eller någon sån här chatting, vad heter han, Type och Negativ-basisten där? Ja, just så chatting. Ju och vi kan ju naturligtvis inte ha ett poddavsnitt utan att nämna Edvon Halen. På första plattan så hade han faktiskt ett strap som var en kedja. Som ser ja. jätteobekväm ut, men jag kommer ihåg att jag tyckte på den här svartvita gitarren och också den här mm. kedjestrappen. Ja. Stenhårt coolt. Med, med ett, mm. ett sån här, följs snackar jag om, om Neil Young. Mm. Och, och jag vet att många, Sån här, typ Alman Brothers-gänget och sånt, mm. många som spelar så här, Vintage Pauler. Mm. Har ju så här jättebrett och så har de en jättestor sån här metallring. Mm. Som sitter alltså, mm. emellan. Mm. Det är också en sån. Ja. Jag skulle inte vilja ha det själv, men det, man, man har ju sett det mycket i, i de där. Men då, tror... då ska man ha sådana här, vad heter de där jävla gröna stenarna i... Ja, i... oh, just det, rainstone. Ja, men, oh, rainstone. Oh, rainstone. Eh, ah, turkoser. Om, turkoser. Ja. ja, men då, alltså, då är det inne på det här... Och indianhalsband. Ja, men exakt. Men då är det inne på det här eh, Southern rock stycket ja, Jag tror jag att, att Steve, Steve Ray hade dem. Ja, de, den här sydstats-estetiken. Eh, mm. mm, men han har väl också den här klassiska med eh, noterna på. Ja, just det. Precis. Och också en ja, Skitsamma. Men ja. jag, jag ser fram emot att vi får en lång tråd med massa färgglada eller stencoola axelband. Ja, men alltså, ja, superlång tråd med liksom verklig detalj. Alltså, ta fram era handarbeten. <coughs> mm. Vi vill se det. Mm. Okej, okay. är det dags för veckans pryl? Apropå handarbeten, ja. Handarbete, exakt. Yep. Veckans pryl. Ja, veckans pryl. Ja, men det, det är du som får... Ja, men det här din. är väl liksom i och med den här resan som jag gör nu då för tredje gången. Jag började ju titta in i den här vintagevärlden igen då. Jag, Ni börjar ju känna oss för det här laget, men jag var väldigt aktiv för 20 år sedan och sen så pausade jag det för att jag tyckte att det är för läskigt och för mycket pengar. Mm. Men nu har jag dippat tån igen då. Mm. Nu jagar draken. Jag skulle vilja säga att du är nere till anklarna faktiskt. Ja, ja. Mm. Men, eh, men det är fortfarande lika läskigt. Men ja. i alla fall, mm. det som är då eh, är ju en ny genre för mig kan man säga. Och det är det här vi snackade om tidigare, om caset. Ja, och jag är så jätte, jätte, jätteglad som jag sa innan att du verkligen fick Nils Paul med det här gamla Caligar-caset. Ja. Det är någonting som bara... Det bara raderar coolhet att ha ett sånt case. Exakt, men mm. då tänker man så här att det finns ju väldigt många gitarrer där ute. Och kan säga de, utav de tre senaste jag har så har ju två av dem inte haft sina case. Nej eh, Och det är väldigt många som köper superfina custom shop, Tom Murphy, Aged, hit och dit. Men det liksom blir inte riktigt rätt när man inte har det bra. Nej, men eh, nu finns det en lösning på det. Ooh. Det finns en firma i Tyskland som heter Tosh Case. Ooh. Och de gör ju då, för det första så gör de replikor på, det börjar med att han eh, jobbar med eh, telekast... alltså gör sådana här Blackguard-caser. Mm. Exakta replikor med gamla delar. Just det. Men gör också, renoverar gamla case som är trasiga. Mm. Alltså jag har sett vrak, man går, om man går på torskcase.com så kan man se när han har restaurerat. Mm. Men också, kanske låter lite larvigt, men eh, relikerar. Ja. Men, nya case, så att det ser helt fantastiskt ut. Ja, Och det han har mycket på sin hemsida är ju de här två varianterna som heter, alltså de här tidiga 50-talsvarianterna, det är ju då Poodle case, mm. om man, eller man tar det i kronologzonen, det här Just det. och sen så Poodle case, som är en variant, med en rak sida. Så. Mm. Och de är ju bara en av de två coolaste caserna som någonsin har funnits. Ja, verkligen. Och när, när jag gick in och tittade på de här, det hantverket mm. han har och det han lägger ner, alltså f alltså, De är ju hur dyra som Ja, helst. men jag har ha, ju varit i verkstaden ha. där och kollat. Och det är mm. liksom... Eh, han har ju massa gamla eh, koffertar och sånt från den tiden. Och mm. det är liksom så här, nästan alla tillverkare använder samma komponenter. Så att han mm. har massa gamla delar som man kan... Men han kan också agea då. Så att eh, jag såg något så här, det finns på webbsidan också, ett, ett eh, custom shop case. Som han har liksom... Så du menar att han har alltså no, New Old Stock-case-detaljer? Yes. Ja, alltså, alltså gå ut på hans hemsida, man, man, mm. man blir... Alltså man kan tycka att det här med att folk har relikerat och liksom replikor på gitarrer och sånt, men han, han, har, gjort, han har tagit ett steg till. Ja, case. men det är sista milen ja. eh, och det är, det är liksom... De där ke alltså kejsarna är ju vackra. Ja. Eh, och, det är lite lustigt, när min fru kommer in i det här gitarrrummet som vi sitter i nu. Mm, mm. Hon tycker att det luktar illa mm. om kejsar. Ja, det är det här klassiska kejsdoften. Och jag ja. älskar ju kejsdoften. <laughs> Och den där verkstaden, Uffe, ja. det skulle man kunna ha gjort en parfym av. Det luktar mögel <laughs> helt, alltså, rätt, rätt mögel. Kan man Smutsmögel, <laughs> säga. gammalt, svett. Mm, oh, öl, oh. fermenterad öl. Mm. Ja. Nej, men ja. nu, skämt åsido, det är, mm. det är något speciellt med de gamla caserna. Uh -huh. Och också just den här gamla konstruktionen då, att man liksom bygger upp först med masonit och sen så läder. Hit och de blir väldigt lätta. Mm. Så de väger nästan ingenting. Liksom. Uh -huh. Jämfört med då ett modernt Gibson Les Pauls-case, det är liksom skit det är tyngre än gitarrer nästan. Uh -huh. Och jag menar, har du en gammal 50 talsdel en gammal strata, så, så är som sagt oftast caserna förstörda efter 70 år eller 60 år. Uh -huh. Och då lägga... Jag vet inte hur mycket den kostar, 15-20 000 säkert. Liksom. Jag vet inte, det är ja. inga priser och sådär. Men, men det är säkert den klassen. Ja, det liksom. skulle jag tippa på. Det är som en, det är som en ganska fin gitarr. Ja. Men då kan det kanske vara värt att ha det här, just med, av samma anledning som jag bara flippade ur när jag såg din case. Ja, alltså. men de är, det är vackert mm. också. Ja. Det, är, jag, jag mm. tyck, det är ett hantverk, precis mm. som... Mm. Ja, men har man en äh, Louis Vuitton-väska så är det också superfint. Mm. Äh. Man kan faktiskt dra gränsen till riktiga vintersnördar och icke-vintersnördar som är bara intresserade av gamla gitarr, det är. Någon som går igång på caser. Det är en riktig <laughs> ja. vintersnö. Ja, men om du vänder om och tittar på det där Gratch caset också. Det är ju en ny guitar, eller hyfsat ny guitar. Det är ju också helt fantastiskt fint. Ja, massa two leather-kant och sånt. Ja, men ja. blont med riktigt. Alltså, där förstår man ju att det kostar lite pengar liksom. Mm. Ja, men Till skillnad precis. mot... Eh, sen finns det ju väldigt tråkiga caser som är bättre skydd. Ja, och, och där får man kanske hålla isär. för jag menar, ett sånt case som han har. Även kanske bättre gjorda än de gammal, gamla termometer och puller Men det är ju fortfarande i grund och botten samma grej. Så att Det kanske är så att man har ett sånt till gitarren för fint och sen har man ett Fotos sånt där... Fotosession. Ja, ja men precis. <laughs> Nej, men verkligen, det är ingenting mm. att turnera med. Det är, mm. det är liksom därför också- jag måste fixa ett nytt case ja. till den här. För att jag, jag, kommer, jag ska ju spela på den här gitarren. Men... Mm. Du vet ja. en kväll på stampen med den där så är den ju fliser. Det? Ja, ja precis. Nej, nej, den ska du, den ska du väl lägga undan. Ja. Mm. Men eh, Torsk case. T-O-S-C-H-C-A-S-E.com mm. -C -C -E Yes. Mm. Ja, men det... För er som vill gå den extra milen. Ja, extra mm, tio milen. Känns ja. mm. Men coolt. Ja. Supercoolt. Vad kommer här näst Relikerade kablar. Det har jag en hel mm -hmm. låda. Det kan man höra av sig om man vill ja, ha. Precis. Ja, det känns som att relikera stärkar har jag fortfarande lite grann att komma med också. Ja, mm. det är faktiskt sant. Tweedarna brukar vara okej att relikera. Det finns ju är det det är ganska inget. många så här driftwood, alltså man bygger av drivved. Ja, just det. Precis. Äh, men men det, annan det. Är liksom, ja, det är en annan style. Du ser ju inte trasiga liksom svarta tålex- grejer på en... Alltså, Nej. man ser sliten, sliten tweed kan man se. Mm. Ja, det är sant. Där, det gör de ju. Ja, precis. Det gör Men de. Där, där verkar gränsen gå mm. någonstans. det gör förresten för torch case också. Oh, ja. Den är så snygga. De har tweed. Uh, och krokodil. Uh, ja, och, uh. hela baletten. Nej, gå in och kolla på det. Är, mm. Det är bara vackert. Men uh, vi säger väl uh, tack för idag. Vi gör ju det. På återseende. Ja. Ha det bra allihopa. Hej! Hej då!